Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle och Niklas. I det här avsnittet diskuterar vi hur fattiga och mest utsatta i samhället skulle få hjälp i ett libertarianskt samhälle. Och det behöver inte nödvändigtvis vara Ankeborg, men det finns ingen välfärdsstat i alla fall. Vi avsaknar av välfärdsstat, hur får de fattiga hjälp? Och det har varit lite långt mellan avsnitten för att jag flyttar till London, men vi ska börja hålla mer regelbundenhet i våra podcasts. En av de största sakerna med libertarianismen, det är att vi säger att vi är emot välfärdsstaten. Och därför så tror folk att vi inte tycker att man ska skänka bort pengar till fattiga. Är vi osolidariska? Ja, och det är ju alltså, det är många människor som även säger det rakt ut. Att de tycker att, eller de säger så att ja, ni tycker att de fattiga ska svälta på gatan och ni vill inte skänka bort en enda slant till dem. Ja, det är ju en handgubbe i och för sig, men det är ju som att vi vill inte att staten ska bygga vägar, alltså är vi emot vägar. Lite på Det samma är det. tema. Ja, och det har ju kommit upp som argument mot många andra saker. Jag vet att Fredrik Bastiat tror jag tog upp att han var ju emot statliga kyrkor. Och därför så var han emot kyrkor och i allmänhet också. Eller han var emot statlig subvention till teatrar och därför var han Ja, de emot är, teatrar. ja. Så det är ett gammalt Det är alltid argument. så. Ja. Men om vi bortser från det och att staten samlar ihop, beskattar befolkningen och en del av det går till de fattiga. Då är ju frågan, det är inte så att alla magiskt kommer inte bli sjuka eller drabbas av olyckor i ett libertarianskt samhälle, utan det kommer fortfarande finnas sjuka och fattiga som behöver hjälp. Ja, och då är frågan så här, en mer rimlig fråga. Kommer vi att kunna erbjuda ett lika bra eller ett kanske även bättre system som hjälper dessa människor? Ja, det är ju frågan. Men man ska börja någonstans, och då kan vi börja hur det är idag. Ja, kör. Ja, hur mycket, enligt Statistiska centralbyrån här så helårsekvivalenter, jag antar att det är hur många bidragstagare per år, alltså som är, Ja. om jag tar bidraget halvår och du ett halvår, så är vi tillsammans en Ett år. helårsekvivalent. Ja, och då är det antalet helårsekvivalenter i åldrarna 20 till 64 som försörjs med sociala ersättningar och bidrag. Och 2010 så är det knappt 900 000, alltså ungefär 1%. Nästan Nej, en miljon människor. oj, knappt, nej, knappt 10%, ja. Ja. Ja, 10% av befolkningen får alltså stöd från välfärdsstaten Sverige. Ja, Alltså, ungefär ja. 2010. Och den siffran har ju förändrats över tiden. År 2000 så låg den på 1 miljon. Och 1998, 96 så låg den på 1,1 miljon ungefär. Ja, så den varierar. Ja. Men 10% är ju väldigt mycket. Men det de räknar med här är sociala ersättningar och bidrag de avser sjukpenning, sjuk- och aktivitetsersättning, arbetslöshet, arbetsmarknadsåtgärder och ekonomiskt bistånd. Och i ett fritt samhälle så skulle ju antagligen många av de som är arbetslösa här inte vara arbetslösa. För att det skulle vara lättare att få jobb. Ja, det skulle vara enormt mycket lättare. Alltså, det finns ju många som så att säga är arbetslösa idag och får bidrag. Jag läste någon på en blogg som har skrivit så här, jag kommer inte ihåg var, det var länge sedan, men han skrev liksom att ja, det känns så förjävligt att liksom veta att man kan göra vissa arbeten, men att man inte kan hitta ett jobb. Ja, och det är ju staten som förhindrar folk från att skapa jobb och anställa de här människorna. Jag skulle säga att det är facket i Ja, främsta okej. Okay. hand, men staten, Jo, facket, men beskattningar och typ så. regleringar, för det underlättar ju inte direkt att
att Ja, det... anställa. Jo, fast alltså i alla fall teoretiskt i nationalekonomins värld så även om man skulle ha massa regleringar så att det skulle vara väldigt icke-lönsamt för företag att inte anställa folk. Det skulle fortfarande säga, då skulle det vara så här, lönerna ändå sjunka tillräckligt mycket så att folk skulle kunna Ja, ta ett okej. jobb ifall de ville. Sen så skulle inte den lönen vara tillräckligt hög för att de skulle kunna så att säga leva ett lika gott liv. Okej, ja, men det är ändå ett sidospår. Jo, men alltså att staten förhindrar människor från att kunna försörja sig själva. Men om vi säger att här 10% av befolkningen behöver någon slags bidrag och hjälp. Fast det, alltså det, men, ja, det tror jag inte stämmer. Nej, men man kan bara räkna. Det är ju väldigt, jag tror inte det heller är så många som behöver det. Speciellt inte när, om 10% är helt galet mycket. Och det är ju inte i närheten av hur hög den siffran var i ett mer fritt samhälle. Men om vi kollar på, det finns ju siffror från USA, hur många fattiga som tar emot, får, Som lever på bidrag. ja, nu har du de siffrorna i huvudet? Vi Två kan miljoner. pausa. 2 miljoner av 300 000, 300. Ja, 310 miljoner eller någonting är det som bor i USA nu tror jag. 312 tror jag, nästan. Ja, okej. Ja, men Ja. det är ju knappt 1% då. Som behöver hjälp i USA, eller Ja. som får hjälp i USA. Det här är första gången som jag hör de två siffrorna samtidigt, så det låter väldigt osannolikt faktiskt. Att det är 1%. Ja, Det känns väldigt lite då. och att det är 10% i Sverige. Ja. Alltså det är ju... Kan det vara så? Att det är enklare att försörja sig där? Att man kan ta ett jobb och klara sig utan... Det är ju alltså vad ekonomer i allmänhet säger, alltså att det är mycket rörligare arbetsmarknad i USA än vad det är i Europa Ja. generellt sett. Jag har för mig, jag läste någonstans att 15% ett normalt år byter jobb. Ja, det är mycket mer rörligt i USA än vad det är i Sverige. Ja, så det Också. kanske stämmer. Men ja, hur som helst, vi borde komma till att oavsett hur många fattiga det är så får ju de en viss mängd pengar via staten. Och det vi vill göra är att ersätta det här systemet med privat välgörenhet och eller försäkringar. Ja, men till exempel sjukvård, att det skulle förmodligen att folk har sjukförsäkringar och de som inte kan ha en sjukförsäkring och inte råd med det skulle då få pengar via välgörenhet och skaffa sig en sjukförsäkring. Jag tror inte det skulle vara fall till fall att nu behöver jag lite pengar för att gå till läkaren, utan man får via välgörenhet och en sjukförsäkring. Ja, och det är många som felaktigt tror det här, att vi tror att allt som staten gör idag kan lösas med välgörenhet. Utan det handlar ju bara om de personer som inte kan försörja sig själva och inte kan förlita på hjälp från familj och vänner Ja, det som blir de behöver mest ha. utsatta. Och då är frågan liksom, för varje krona som man ger till staten som staten sen ska använda till välfärdsåtgärder, om man ska säga. Effektiviteten där, om man räknar högt, att hur många procent av pengarna som ska gå till de fattiga och utsatta, hur många procent kommer verkligen fram? Och då är ju Mary Ruart som kommit fram till, eller via Det är andra källor. James. Vad sa du? Ja, vi länkar till det här. James Rolfe Edwards. Ja, Ja. att
Det är endast 30% av varje krona som faktiskt når de fattiga. 70% försvinner i byråkrati och andra kostnader. Det är Medans... flera studier som har bekräftat det här. Ja, och det är ändå en... Ja, 30% är inte så jättebra, men privat välgörenhet har Eller vi... innan vi går vidare, jag kan säga att det här är ju data från USA. Så i Sverige så jag vet inte hur mycket pengar som försvinner svenska statens byråkrati. Det är väl ingen anledning att tro att den skulle vara supermycket bättre. Nej, inte direkt i alla fall. Eller ens bättre. Nej. Och då, men av privat välgörenhet har en effektivitet på mellan 70 och 85 beroende på vilka studier man kollar på. Ja. Så det är oerhört mycket högre effektivitet. Så att de... Förvänta sig eftersom de konkurrerar ju med varandra. Ja, ifall Röda Korset inte bara har personalfester för pengarna så kommer folk inte ge till dem längre. Och det finns ju undersökningar över hur effektiva de är, alltså internetsidor man kan kolla på, så här, hur mycket pengar, om jag ger bort pengar till de här, hur mycket kommer verkligen ut till de som verkligen behöver pengarna? Ja. Men det där att siffran är ja, mellan 70 och 85% betyder ju att även om folk inte skulle ge bort lika mycket pengar som de beskattas idag så behöver inte alla göra det för att få samma hjälp till de fattiga. Men eftersom folk ändå röstar på att och det är alltid frågan alltid kommer upp, men vad som kommer hända med de fattiga, så finns det väl ingen anledning att tro att folk, alla, skulle helt plötsligt sluta bry sig om sina medmänniskor. Jag Nej, tror det absolut inte så att om skatten försvinner, ingen skatt alls, så har man ju mer pengar att röra sig med. Och varför? Det är klart man skulle fortsätta hjälpa sina medmänniskor. Och alltså svenskarna hjälper ju inte enbart medmänniskor, men alltså vi idag när vi blir beskattade. Så svenskarna ger bort kanske 5 miljarder kronor om år, någonting sånt, i välgörenhet. Alltså med det, pengarna man har kvar efter man har blivit beskattad. Ja, just det. Och om man eller det är faktiskt mer än 5, det är mer än 5 miljarder. Alltså det här är hur mycket pengar som vi skänker till 90-konton. Okej, så det De är mer än så. kontona som säger att de här, om ni pengar till de här föreningarna som går 90% till den verksamheten som de sysslar med. Men folk ger ju bort pengar på andra sätt. Man kan ju ge bort pengar till via internet, alltså inte svenska föreningar, och det är ju också pengar som borde räknas med. Ja, Men all välgörenhet borde ju räknas med. ja, men om man kikar så här, jämfört med i USA så ger svenskarna bort ganska lite i välgörenhet. Och det kan ju ha att göra med en helt annan kultur. Men också troligtvis lite med att det är så att säga skatt, eller vet du, man får skatteåterbäring eller vad det heter på att ge ut välgörenhet i USA. Eller vad heter det? Ja, att man superbeskattar. Man skattar inte bort Ja, pengarna. alltså, det är tax exempt liksom.